Anna Brorsson, nu har du avverkat ditt första masterslopp. Vad har du för känslor? Ja, men jag är jättetrött. Herregud vad sliten var idag, men ändå nöjd att jag höll ihop liksom skyttebiten och sådär, men ja, det var lite speciellt. Ja, kan du ta oss genom loppet? Åkformen är inte den bästa nu, du är sliten. Ja, nej, men precis. Första varvet var ju lugnt. Jag kände att det kanonskidor och gick med ganska lätt och liksom var det att ligga långt bak. Och när vi började den här långa utförsåkningen så kände jag att mina skidor är ju hur bra som helst. Jag tänkte att ja, men jag börjar leta mig framåt och då istället så krokar jag i en tjej och ramlar och hamnar sist liksom. Så jag bara, för fasen. Det blir till att börja jaga kapp och slog mig lite i ena knät, så jag kände av det när jag la mig och sköt sen. Men jag vet inte, det gjorde att jag var kanske lite passiv på vallen idag, att jag ville verkligen skjuta bra, så jag sköt ganska långsamt sådär, men ja. Sen kom jag väl in i det mer och mer, men mest känner jag bara att jag var riktigt trött idag. Tack så mycket. Tack.